Vi ändå börjar med vardagen. Det är en väldigt konstig tid vi är i just nu. Hur ser det ut för dig? Ja, det finns inte så mycket att göra. Jobba mycket nu när man får tillfälle och är med flickvännen. Fiskar rätt mycket nu när man får tid att åka iväg. Men annars är det ju sjukt tråkigt och liksom, man är ju van vid att åka till träningar och spela matcher, och nu var det roligaste som liksom var framför oss. Men rätt att de ställde in det. Sen att de går bort guldet är inte helt rätt, men ja, vad ska man säga? Ja, men till det roliga då, du har förlängt med Storvreta. Hur kommer det sig? Nej, men det var ju självklart för mig att jag ville fortsätta i Storvreta, och vi har fortfarande ett starkt lag på pappret. Fightas fortfarande om gulden varje år, och det var liksom inga konstigheter, och vi kom överens ganska snabbt om en förlängning, och det känns bra helt enkelt. Nu har du ju faktiskt varit i Storvreta många år. Om du ser tillbaks till när du signade med Storvreta, har du uppnått det du tänkte dig då? Det är en bra fråga. Jag tycker väl att jag utvecklas varje år och hade liksom några läroår i början. Och nu har jag liksom utvecklats till den jag vill vara och bidra framåt och kliva fram i viktiga lägen. Så att jag är på god väg att bli den som jag ville vara när jag kom till Storvreta, och det känns skönt att kunna fortsätta den här i Storvreta. När du kom så pratade du om att du skulle ta platsen av Hannes Öhman och Fredrik Holtz. Känner du att du har tagit din plats? Enligt Hannes har jag nog inte gjort det, men jag tycker väl att jag har axlat den rollen ganska bra, och jag känner mig fortfarande som typ 22-23, även fast jag börjar komma upp nu, fyller 26 i år. Och jag kommer ihåg att Mika sa när jag kom till Storvreta för 7 år sedan att jag ska vara som bäst mellan 28 och 30. Så att mina bästa år kommer ju nu, och som sagt, oerhört glad att göra det i Storvreta. Vilka bitar fokuserar du på när du tänker på din egen utveckling här framöver? Nej, men alla har väl olika sätt att fokusera på sina utvecklingspunkter och sånt, men jag vill ju gärna vara ett större hot hela tiden och liksom värdera mina lägen i anfallsspelet, och det är alltid en fördel att vara bra i defensiven, även fast det inte är lika kul, men det vill jag fokusera på. Sen är det som det här, sova, äta, liksom, nu har jag börjat jobba mer nu när jag blir lite äldre, så försöker tjäna liksom mer pengar, för att man blir inte rik på innebandyn, och du måste bli mer fokuserad på hur du äter och hur du sover och allt sånt där, kosten och så att det är väl det jag försöker fokusera på nu. Som du är inne på, nu är du ju en av de mer rutinerade. Tar du hand om de unga som kommer in i laget? Ja, alltså nu är jag ju fortfarande med de yngre på fotbollen, så att så gammal är jag inte. Men man försöker ju ta hand om de yngre, och Micke Jansson brukar fråga mig om tips, och det tycker jag är skitkul, och man försöker lära ut dem, även fast man har ju grejer att utveckla själv. Så. Men var kommer dragskottet ifrån? Jag blev skadad nu när jag var 10-11 år, så drog jag korsbandet, och då fick jag inte röra på mig, knappt någonting. Och då stod jag och sköt mycket hemma. Och därav kommer väl där började skottet. Och sen har det bara blivit naturligt att man tränar på det mer. Man tränar ju det man är bra på. Försöker utveckla det ännu mer, och liksom få till ett snabbt och smidigt skott som gör det oförutsägbart för motståndarna. Så det är väl där det kommer ifrån. Att när jag blev skadad så fick jag stå och nöta skott helt enkelt. Vad har du för tips till de yngre som kanske har liknande spelstil? Men det är alltså ett tråkigt svar, men det är bara nöta på. När jag kom till Storvreta så då var det inte alls lika mycket speltid och liksom förtroende och allt sånt där. För jag visste ju att någon dag så skulle jag ta över den rollen som du sa, Hannes Öhman och Fredrik Holtz de hade.
Så jag försökte bara nöta på, träna hårt. Sen blev det ju en dag så kom ju den rollen. Samtidigt som jag förtjänade den, att jag tränade på och utvecklade mitt skott ännu mer. Och, jag har väl lite med det här att jag ska bli lite mer girig och skjuta lite mer, är något jag måste utveckla för att kunna göra ännu fler mål i framtiden. Det är ju faktiskt VM-år, VM-säsong kommer här. Hur ser du på möjligheterna att komma med till VM? Ja, men det är såklart ett mål jag har nu 2020. Jag hade ju velat visa upp mig nu i slutspelet ännu mer och jag känner inte att jag har någon given plats. Så att jag ville liksom visa upp mig och visa att jag kan kliva fram i viktiga matcher. Och nu är det väl bara att träna hårt över sommaren, för nu är det försäsong helt plötsligt. Och det är väl det jag siktar på nu. Träna hårt, komma förberedd och visa på landslagslägena att jag ska ha en plats. Vad tror du krävs ändå för att Sverige ska ta ett VM-guld i Finland? Ja, men det krävs ju mycket såklart. Alltså, de är ju regerande mästare och vi kommer dit lite som underdogs och får liksom visa att vi måste bli mer giriga och jobba mer som ett lag. Komma mer liksom samspelta. Så då tror jag att vi har en riktigt god chans att ta hem det där. Annars, om vi tittar på ditt stöd, du har ju väldigt stort stöd från familjen, kan du berätta lite? Nej, men det är ju sjukt kul och viktigt för mig. Både mamma och pappa åker nästan land och rike runt för att kolla på mig och det är jättespeciellt såklart att de vill vara med på den här resan. Båda mina systrar, ena lite mer än den andra, men båda är ändå stöttande. Och flickvännen spelar innebandy själv och hon vet liksom när hon ska vara tyst om vi har förlorat eller om hon ska prata när jag är glad. Så att det betyder sjukt mycket och att de är här och stöttar mig hela tiden. Vad tyckte de om ditt beslut att fortsätta i Storvreta? Jag tror mamma och pappa är glada för de är nära till arenan. Flickvän är också glad. Jag tror alla är glada. Alltså, jag har ju varit här länge nu och vi trivs väldigt bra här. Och jag älskar att spela för den här publiken och liksom hela Uppsala som stad andas ju nästan innebandy och jag skulle inte kunna tänka mig att spela någon annanstans än här. Om vi blickar lite mot nästa säsong, Oskar Lundin klar som tränare, vilka intryck har du fått så här långt? Jag har pratat med henne en gång över telefon faktiskt och jag har bra vibbar än så länge. Kan ju ändras, det beror på om man får spela eller inte. Nej, jag skojar, men det känns bra. Alltså, han verkar väldigt kunnig och liksom kan lära mig och andra spelare ännu fler saker och få fram mer verktyg liksom, av oss spelare. Så att just nu är det bara bra att säga om honom. Vilka förväntningar ska vi ha på den kommande säsongen? Som alla andra säsonger, att gå för guldet. Som jag sa tidigare, vi har ett starkt lag på pappret och det finns liksom inga hinder för oss att liksom trappa ner på det här. Utan nu ska vi gå för ännu mer och visa att man delar inte ut guld till höger och vänster, att man förtjänar det och vi vet liksom verkligen vad som krävs. För det kan verkligen hända vad som helst. Speciellt ett slutspel, att någon kan skada sig eller någon blir sjuk eller vad som helst och då gäller det att ha liksom en bred trupp. Att folk kliver fram i viktiga matcher och det är helt annat än seriespelet där man kanske står över en match extra om man har en liten känning eller man testar lite olika saker. Och därför tycker jag att det är så sjuk skillnad på seriespel och slutspel. Och vi vet verkligen det eftersom vi har varit med så många gånger och spelat stora matcher. Och kan vi förvänta oss en poängliga-seger av Albin Sjögren? Ja, såklart. Alltså, det var ju några år sedan nu. Och det är historia, så att tycker jag liksom håller en hög lägstanivå och har gjort det nu 3-4 säsonger och jag vet ju att jag har chansen att vinna den om jag får spela alla matcher och har bra flow och ligger jag med i toppen i slutet på säsongen så kommer jag såklart gå för det.